Jo, det känns jättebra. Och jag har aldrig kommit i närheten av så här en turnering, så jag är sjukt tur att ha som flyt i just den här turneringen. Ja, jag jobbar på turneringsspelet mycket. Förra året spelade jag dåligt och känns riktigt dåligt, så det var skönt att få lite flyt. Jag uppskattar det jättemycket, mästerskapet här och Bahamas. Det är ett fantastiskt ställe och ja, det är sjukt bara. Ja, det kunde inte kännas bättre än att vinna här i den här turneringen och vid den här tidpunkten. Efter PCA ska jag nog mest ta det lugnt och åka på några IPT nu som kommer upp till våren. Så jag ser mycket fram emot det, och sen blir det väl ta det lugnt, kanske ta lite semester också.